Jag tycker att det känns väldigt roligt att göra någonting meningsfullt. Vi hjälper någon annan familj, men det ger oss, oss väldigt mycket. Det är en kombination av så många olika saker som är bra. När jag växte upp så var vi, vad man då kallade stödfamilj tror jag, åt en pojke. Och jag tycker att det var väldigt berikande för vår familj. Jag har väldigt positiva minnen från den tiden. Och vår son tycker att det är väldigt roligt att få en känsla av att liksom vara en förebild eller ett stora syskon åt någon annan. Det är ju någonting som är frivilligt och det är någonting som man stegvis testar på. Man behöver inte göra för mycket avkall på sitt eget, men det är klart att man får kompromissa lite med den personen som man stöttar i det här för att få till det. Så att lyhördhet är väl en bra egenskap att ha. De följer med och får träffa våra vänner och våra familjer och sådär. Vi har alltid haft väldigt bra dialog med både med kommunen och med barnets föräldrar. Och det har ju varit några olika liksom, frågor, tecken som man vill bolla med någon. Så att det är jättenära och bra stöd som finns. Men det är ju ingen uppsägningstid för någon av oss. Så känner någon att det här inte funkar längre så är det bara att man kliver av. Det livar upp. Ja, jag har varmt rekommenderat att testa att bli stödfamilj.